Hej alla och välkommen till det här SULF-webbinariet om doktoranders rättigheter och villkor. Jag heter Ulrika och jag jobbar med kommunikation på SULF. Om du har en allmän fråga under webbinariet så kan du skriva den i frågor och svar. Hittar du nederkanten av din webbläsare. Vi kommer att spela in seminariet och försöka besvara så många frågor som möjligt efter presentationen. När vi har spelat in det klart kommer vi att lägga det på sulf.se/play så det finns tillgängligt i efterhand. Presentationen kommer vi att skicka till er i efterhand också så ni behöver inte skriva ner varenda ord som Katrin säger. Ja, det är väl det hela. Nu lämnar jag över ordet till min kollega, ombudsman Katrin Folke. Varsågod Katrin. Tack så mycket Ulrika. Ja, hej och välkomna allihopa till dagens webbinarie här då om doktorandernas rättigheter och villkor. Och Katrin Folker heter jag och jag jobbar som ombudsman här på SULF. Idag ska vi då prata om SULF och SULFs doktorandförening, rättigheter och villkor för er som är doktorander, att vara anställd som doktorand och vad som kan hända när doktorandanställningen tar slut, samt lite annat runt om detta, men det här är de större bitarna vi kommer lyfta. Sen så vill vi att ni är medvetna om att det jag presenterar och pratar om idag när det gäller regler, lagar, sammanfattningar och sådana saker, det är det som gäller just nu och var medvetna om att det kan förändras, det kan komma nya lagstiftningar, nya regler som påverkar situationen för er. Så har ni frågor och sådana saker om några år eller någonting så hör alltid av er och ställ liksom och titta på vad gäller just nu för mig. Och hur jag ska, vad behöver man tänka då? Så att det som jag pratar om det är det som gäller idag och det kan alltså förändras över tid. Jag tänkte då börja med vad är som är skillnaden mellan facket och en studentorganisation. Facket, som doktorand så är man ju då oftast anställd idag. Och dina anställningsvillkor regleras i kollektivavtalen och andra lagstiftningar och sådana saker. Och det är det som är fackliga aspekten i det här. En fackförening förhandlar runt de här arbetsvillkoren och de regelverket som du berörs om som anställd. Som facklig organisation så bevakar man även arbetsmiljöfrågor. Detta sker främst i de lokala fackföreningarna som finns ute på era lärosäten. Som facklig organisation så förhandlar man också i individärenden, ger information om olika förhållanden som gäller för dig som anställd. Man kan också lyfta frågor och debattera frågor som påverkar och relaterar till forskning, utbildning och din anställning. Och det här är då skillnaden mot studentkåren som så då övervakar och deltar i planeringen av utbildningarna som även fackliga organisationer kan komma in på vissa bitar i det hela. Studentorganisationer kan också då se till mera sociala frågor som studentbostäder och anordna olika sociala arrangemang. Men de kan inte gå in och förhandla runt individärenden eller förhandla runt kollektivavtal och anställningsvillkor. Så det finns en skillnad mellan de här två organisationerna som man kan vara ansluten till som doktorand. Och det är viktigt att veta de här skillnaderna också då. Och som vi sagt, vi är SULF, Sveriges universitetslärare och forskare. Vi är då en facklig organisation för just universitetslärare, forskare och doktorander. Vi är partipolitiskt obundna. Det innebär att vi inte har någon koppling till olika bitar heller. Vi är fristående från arbetsgivaren. Vi bevakar de fackliga intressena som lön, anställningsvillkor, trygghet och sådana saker. Och vi är professionellt intressen. Tittar vi också då på den akademiska friheten, kollegialiteten, universitetslärarnas upphovsrätt med mera. Och vi arbetar ju också då för att få en bättre högskola i enlighet med SULFs vision som räcker sig fram till 2030.
där vi försöker lyfta angelägna frågor och lyfta bitar så för att få en påverkan för en bättre akademi helt enkelt. Vi är idag cirka 23 000 medlemmar och som facklig organisation så är vi en del av SACO-S. SACO-S är en paraplyorganisation med flera olika andra SACO-organisationer i det. Vi är en av de facken som ingår där. Och vi har självklart också en webbplats som vi rekommenderar er som medlemmar eller potentiella medlemmar att gå in och titta på, där vi har väldigt mycket information som kan vara bra att hitta och känna till som anställd doktorand. Och varför ska man då vara medlem i ett fackförbund? Ja, som medlem så har ju du tillgång till all vår expertis inom arbetsrätt, och får du problem så kan du få då individuellt hjälp och stöd i olika frågor. Vi är det enda fackförbundet som då ägnar oss fullt ut åt högskolesektorn. Så sett. Men som sagt, vi hjälper till om det blir problem vid arbetsplatsen och kan stötta i olika ärenden. Vi arbetar aktivt för att förbättra arbetsvillkoren för er som doktorander. Vi arbetar också för att påverka och förbättra arbetsplatsen i stort utifrån olika perspektiv då. Och vi påverkar och försöker hjälpa till i olika ärenden. Och vi erbjuder också ett flertal medlemsförmåner, som bland annat ser vi till att det finns en del försäkringar. Bland annat så har vi den viktigaste försäkringen, det är inkomstförsäkringen som ingår i medlemskapet. Men här finns också andra typer av försäkringar som man kan teckna med förmånliga kostnader och sådana saker. Så det är många saker som gör att man kan vara bra att vara med i ett fack helt enkelt. Sen har vi då också en doktorandförening. Den består av doktorander och är till för er som doktorander. Och doktorandföreningen jobbar aktivt med att förbättra villkoren för alla doktorander vid de svenska lärosätena. Den finns på nationell nivå, den kan även finnas lokala delar i doktorandföreningen. Medlemmarna, om man blir medlem i SULF och anger att man är doktorand, så blir man automatiskt också medlem i doktorandföreningen. Och brukar vara någonstans runt 3450 medlemmar i det hela. Man får då också ett varje, några gånger per år, så får man ett nyhetsbrev också som de lyfter upp de frågorna som doktorandföreningen bevakar och informerar om specifika doktorandbitar. Mer information om detta hittar ni också på vår hemsida, där doktorandföreningen självklart har en egen del också. Och de har även en Facebook-sida där man kan också ställa frågor till doktorandföreningen och man kan få svar på de här. Och som sagt var, de bevakar då alla frågor som är viktiga för er som doktorander, som anställningsvillkoren och antagningsbitarna, jämställdheten för er som doktorander och att ni ska känna er lugna och trygga i er doktorandutbildning helt enkelt. Så det var lite kort om SULF och SULFs doktorandförening, och då ska vi gå vidare här. Är det några frågor innan vi går in i nästa del sen? Nej, inga frågor om detta. Det var uppenbarligen kristallklart. Så det fortsätter. Och det som är viktigt att tänka på då, det är ju det här att bli medlem i SULF innan du behöver vår hjälp. Det är inte ovanligt att man går med i ett fackförbund när man redan vet att det finns en problematik. Men enligt SULF stadgar så kan vi då inte hjälpa till de första 3 månader. Det finns en form av karenstid här innan man kan få hjälp på individuell nivå, innan vi kan gå in och ta förhandlingar för er räkning. Men även under de här första delen av medlemskapet så har man ju rätt då att få råd och stöd från vår medlemsservice eller kopplat till frågor som kan finnas och sådana saker. Men som sagt var, bli medlem innan det uppstår problem, för då kan du få ett bättre utfall och bättre hjälp av oss helt enkelt. Då ska vi gå vidare med att titta lite på era villkor som doktorander.
Och det är högskoleförordningen som styr doktorandernas studier och även anställning, så hittar man mycket information i just högskoleförordningen. Men det finns ju självklart även andra lagar och avtal som påverkar er anställning som doktorand och där ni omfattas av som doktorander. Och det här ska vi titta närmare på då under nästa sektion. Och vi börjar med då utifrån högskoleförordningen hur många år man kan vara doktorand. Och i högskoleförordningen står det då att man kan vara anställd som doktorand i sammanlagt högst 8 år. Och det är viktigt då också att tänka på att man skiljer på en doktorandanställning där man har en anställning, där man får lön utbetalt varje månad med en att vara doktorand och vara på stipendiefinansiering. För har man stipendiefinansiering så har man då ingen anställning och då omfattas man då inte av samma villkor. Och det kommer jag försöka tydliggöra här under det här seminariet framöver också, att var det ser olika ut. Men som sagt var, den sammanlagda anställningstiden vid doktorandexamen får inte vara längre än max 4 års heltidsstudier. Men samtidigt så säger man då att man kan vara anställd som doktorand sammanlagt högst 8 år. Och det innebär att du kan genomföra studier på halvfart och då blir det 8 år i helheten. Men så totalt har du rätt att vara anställd som doktorand 4 år med heltidsdoktorera. Sen finns det också i högskoleförordningen beskrivet att man har rätten till förlängning avseende kopplat till föräldraledighet, sjukdom, vård av barn eller vid instruktionstjänstgöring. Och är man då sjukskriven eller är sjuk eller föräldraledig eller hemma med sjuka barn så ska det här då din anställning förlängas under denna tiden. För då har du ju missat att kunna studera under den tiden, så därför kan man då förlänga så att du fortfarande får då totalt 4 års fokus på att faktiskt studera. Sen har man ju då möjligheten till instruktionstjänstgöring också, upp till 20% brukar man säga. Det här är en möjlighet, inga rättigheter eller att man måste göra detta. Det här får man ha i en dialog med sitt universitet, sin arbetsgivare eller sin handledare egentligen. Men det finns en möjlighet enligt högskoleförordningen att göra instruktionstjänstgöring upp till 20% per år eller på totalen. Och det här kan variera lite från år till år också. Ett år kanske man gör instruktionstjänstgöring med 20%, nästa år kanske man inte gör det. Så det här kan vara i form av en dialog och se hur man får ihop det bra. Och det här gör ju också att man har möjlighet att då vara anställd som doktorand upp till 5 år om man har full instruktionstjänstgöring under sin tid också. Och det möjliggör ju att du får lite längre tid på att genomföra studierna och möjlighet att klara av dina doktorandexamen. Och institutionstjänstgöring kan vara undervisning, det kan vara andra saker som är kopplat till arbetet på en institution helt enkelt. Man kanske går in och hjälper till med några annat forskningsprojekt eller gör någonting sånt också. Eller administrativa saker, så det kan vara lite olika saker vad som kan göras. Men som sagt var, du kan själv säga att nej, jag är inte intresserad av att göra den här institutionstjänstgöringen. Eller så kan det vara så att det inte finns möjlighet för din institution att erbjuda tjänstgöring. Det kan ju bero på hur många doktorander en institution har också. Så detta är alltså, ta en dialog med din handledare helt enkelt. Katrin, vi fick en kort fråga. Är det okej att jag ställer den? Absolut. Så här lyder frågan. Licentiat, är det stipendie? Lyder frågan. Licentiat är inte stipendie, utan det är då en annan variant av forskarstudier. Och jag skulle komma till den också här. Att då har man möjlighet att vara anställd som forskarstudent på 2 år. Och då kan man avsluta de här studierna med en licentiatexamen istället. Så det är en halvvägs bit till att disputera och vara doktorand på heltid då. Så licentiat är alltså, då har man 2 års anställning och sen så tar man en licentiatexamen istället för en doktorandexamen då som blir efter 4 år. Mycket bra.
Bra, Så det den kommer det. sammanlagda anställningstiden som licentiat är också här då att det är heltidsstudier under 2 år och även denna licentiatbiten så har man rätt till 2 års heltidsstudier, vilket innebär att om du studerar på halvtid så har du 4 års år på dig för att uppnå en licentiat helt enkelt. Bra, Min det kommer. uppfattning idag är att det är lite mer ovanligt med att man har en licentiatanställning, utan det är oftast doktorandanställningarna som är den vanliga vi ser helt enkelt. Fanns det Utmärkt. någon mer fråga där, Ulrika? Ja, det har kommit två korta frågor till. De har koppling till det du precis har sagt, så vi kan väl ta dem direkt nu. Den sammanlagda anställningstiden får dock vara längre än vad som anges i tredje stycket om det finns särskilda skäl, det är citationstecken runt det. Innebär det att tiden kan bli längre än 8 år? Finns det särskilda skäl så kan det ju se lite olika ut där, men man brukar säga att det är totalt sammanlagt högst 8 år. Särskilda skäl till förlängning kan också vara att man har dödsfall inom familjen där man kan få enstaka dagar som förlängning för att man behöver åka på begravningar och det kan se lite olika ut. Och särskilda skälen så är det ofta en praxis på respektive lärosäte hur man beviljar detta också. Det står också ofta i de lokala kollektivavtalen. Men det står ju ändå i högskoleförordningen också max 8 år, men det kan kanske liksom finnas en variation där och liksom man kan hitta lösningar om det finns möjligheter och sådana saker. Men det här handlar ju om anställning. Det här handlar inte om hur länge ni kan vara doktorander och inskrivna som doktorandstudenter. Man kan vara anställd som doktorand i sammanlagt högst 8 år. Men om man då räknar in tid som kanske blir vid föräldraledighet eller sjukdom och sådana saker så kan ju tiden bli längre än 8 år. Så sett. Men då har du ju varit sjukskriven en bit av den tiden och därför räknar man inte det. Och även om din anställning upphör efter max 8 år på halvtid då, eller 4 år på heltid, så kan du vara fortfarande kvar som doktorand, men då som i icke-finansierad eller icke-anställd doktorand och avsluta dina doktoranddel ändå. Jag vet inte om det blir klarare där, men vi kommer komma tillbaka till det här också, liksom vad händer när själva doktorandanställningen tar slut och vad som händer när om man inte är färdig med sina doktorandstudier, om man inte har disputerat och sådana saker. Så det kommer vi komma tillbaka till lite senare också i det hela. Bra, tack. Då hade vi en fråga till. Har man som doktorand rättighet att vägra institutionstjänstgöring? Ja, då har ni. Det kan ju vara så att du utifrån vad du ser och vad som är viktigt för dig vill faktiskt fokusera på dina doktorandstudier på heltid. Och då kan man säga nej till institutionstjänstgöring. Det är en möjlighet som kan erbjudas. Men vill man inte som doktorand, utan man vill liksom fokusera på forskningen och studierna, så kan man tacka nej till institutionstjänstgöring. Samtidigt så är ju institutionstjänstgöring en möjlighet att få en inblick hur det funkar på universitetet också med andra arbetsuppgifter och så sätt. Det var den sista frågan som kanske är mer en kommentar. Doktorexamen, inte doktorandexamen. Jag vet inte om du sa det, Ja, minns jag inte. Ja, det är inget. doktorexamen är det ju självklart som jag. Precis. Bra, tack. Då var det inga mer frågor. Handledning har ni också rätt till och det står också om detta då i högskoleförordningen. Där nämner det att för varje doktorand ska fakulteten eller universitetet utse minst 2 handledare och en av dem då ska också tydliggöras vem som är huvudhandledare. Och doktoranden har också rätt till handledning under hela sin utbildning. Så länge man har liksom stöd för att fortsätta sina doktorandstudier. Och det man har rätten också då till handledning även efter att man har kanske inte har en doktorandanställning kvar. Det står även i högskoleförordningen om att man har rätt att byta handledare om det skulle uppstå problem med sin handledare. Man kommer inte överens och det uppstår konflikter eller de bitarna så har man då möjlighet att begära att få byta handledare. Detta kan vara
en fördel ibland, men det kan också innebära en del problematik sådär. Så det är någonting som man måste verkligen fundera på. Om man ska begära detta och hur mycket påverkar det och vad händer om man byter handledare? Sen kan det ju vara så också att man behöver byta handledare på grund av att handledaren byter lärosäte eller flyttar eller slutar. Och då får man också diskutera hur man hanterar detta i bra situationer. Då kom en Sen liten pratar fråga jag. till. Det kom en liten fråga till om det med institutionstjänstgöring. Gäller det även att man kan vägra institutionstjänstgöring om man har en anställning som är 80-20 och forskarutbildningen ska slutföras på 5 år? Ganska specifikt. Det beror lite på hur man menar med anställningen där 80-20. Är man då anställd som doktorand på 80% så blir det ju liksom så här, då jobbar man ju 80% och då blir det 5 års heltidsstudier på 80%. Och har man då en anställning som adjunkt eller någon annan typ av anställning vid sidan så är den då en annan typ av anställning och den kan man ju inte neka. Men om man är anställd som doktorand 100% och har sin grundanställning som doktorand 100% så kan du ju neka då de här 20% institutionstjänstgöring. Så det beror lite på hur anställningsvillkoren ser ut där. Men den vanligaste är ju att man har en heltidsanställning på 100% inom ramen för att doktorera och alltså en doktorandanställning. Och då kan ni neka institutionstjänstgöringen. Och institutionstjänstgöring kan vara max på 20%. Tack, då kan du gå vidare. Då var det färdigt. Ja. Ja, handledarens roll också är ju viktig att veta och känna till. Och man pratar ofta om handledarutbildningar och handledarkurser, men det står ingenting om detta i högskoleförordning. Men de flesta lärosätena har utbildningar för sina handledare så att man som handledare har fått en utbildning och förstår vad det innebär att vara handledare och hur man kan stötta er som doktorander också på så bra sätt som möjligt. Men som sagt var, det kan se lite olika ut hur de här handledarutbildningarna är organiserade och hur de ser ut från olika lärosäten. I högskoleförordningen så står det även om studieplaner. För varje doktorand ska det upprättas en individuell studieplan och för varje doktorandprogram så ska det också finnas allmänna studieplaner. Den här individuella studieplanen är din egna studieplan och den ska beslutas av till exempel en fakultetsnämnd eller hur nu universitetet, högskolan har det här organiserat i sig. Individuella studieplanen ska du vara med och upprätta tillsammans med din handledare också. Och det är i grunden en guide till dina doktorandstudier, vad som gäller och vad som ska hända under din tid som doktorand. Det står också i högskoleförordningen att det är rektor som är ytterst ansvarig, men det finns också ett delegeringsförfarande på respektive lärosäte. Och hur långt ner den här delegeringen sker beror ju då på högskolans eller universitetets storlek ofta. Sen är det viktigt också att den individuella studieplanen regelbundet uppdateras, alltså minst en gång per år, och detta står om detta också i högskoleförordningen. Och det här är ju för att den ska ju spegla din doktorandtid och vad du är skyldig, vilka kurser du ska ta, vad det är du ska läsa, vilka kurser har du tagit så småningom. Vilka undersökningar ska du göra och så vidare och så vidare. Och den är ju jätteviktig då att man uppdaterar regelbundet så att det stämmer överens med vad det är ni pratar om och vad det är du, så att du vet också vad du ska göra som doktorand. Men den ska också innehålla saker som då universitetet är skyldiga att hjälpa dig med eller se till att du ska ha hjälp och stöd och så sätt. Och det står då att den här ska följas upp med en regelbundenhet. Varje år. Den ska då beslutas av de som är ansvariga att besluta de här individuella studieplanerna på högskolan och universitetet. Och där behöver ju du varit med i en dialog om vad som står i ISBN tillsammans med din handledare så att du vet om vad som står där också innan man beslutar. Och så att man inte beslutar om någonting som du inte känner till
eller någonting så. Så gör man ändringar och man tittar på det här och uppdaterar sina ISP, så ska man också se till att det är så här som beslutas. Och kommer det förslag på ytterligare ändringar så ska ju du som doktorand också känna till de här ändringarna. Och din handledare också känna till, och ni ska ha möjlighet att diskutera det här bra förslag på förändringar utifrån hur dina studier går och sådana saker. Så viktigt att uppdatera, se till att man vet vad som står och att man också skriver på att jag har sett de här uppdateringarna, vi är överens om de här bitarna innan man då beslutar om den i fakultetsnämnden till exempel. De individuella studieplanerna ska ju då också innehålla en tidplan för din utbildning. Det ska innehålla uppgifter om hur du som doktorand, vad du har för handledare, hur den har du flera bihandledare, vem som är huvudhandledare och så vidare och så vidare. En beskrivning av de åtaganden som du i övrigt som doktorand har kopplat till din utbildningstid. Ska du iväg på olika konferenser, ska du ut och presentera olika papers, så ska det också tydliggöras här i din ISP. Plus att det kan också liksom vara andra saker som behöver beskrivas i ISP. Om man har för typ av upphovsrätt, om man har finansiering eller samarbete med industrin utanför, vem äger upphovsrätten till dem, det du skriver och forskningsresultat och sådana saker. Och då ska det in i ISP också, så att det här blir så tydligt dokument som möjligt för vad som gäller för dig som doktorand och vad som gäller för universitetet och vilka skyldigheter de kan göra i det hela. Självklart så ska det stå om vilka kurser du har. Ibland står det om finansiering också. Och kanske också då liksom att man har möjlighet att söka ytterligare finansiering för att finansiera olika delstudier eller konferenser och sådana bitar. Och förra året här så hade faktiskt SULF en fokusgrupp med fokus för doktorander och att ta fram ett förslag på en best practice ISP. Och hur man kan jobba med de här individuella studieplanerna. För det är ett av de viktigaste dokumenten för er som doktorander, i och med att det styr så mycket av er utbildning och ställer upp kraven och vad som ska gälla. Fokusgruppen genomförde faktiskt en enkätundersökning med 451 respondenter. Både doktorander och handledare svarar på ett gäng frågor kopplat till den individuella studieplanen. Och man utvärderade också individuella studieplaner och tittade på dem, hur de såg ut ifrån. Man fick faktiskt in individuella förslag på individuella studieplaner från alla universitet och högskolor som vi har i Sverige, som de tittade på också. Resultatet visar på att det finns en stor variation kopplat till de här individuella studieplanerna avseende formatet, vad som är innehållet är och hur den ska användas. Det är väldigt, väldigt olika från universitet till universitet, men även inom universiteten och högskolan, alltså mellan institution till institution. Det innebär ju också att det finns så olika förutsättningar för er som doktorander. Det är oklart ibland vem som fyller i dem. Ibland så var det doktoranderna själva som satt och fyllde i dem. Ibland så var det handledare som fyllde i utan att ha en dialog med er som doktorander. Eller så var det administrativ personal ibland som fyllde in vissa delar och man såg inte allt det här. Med tanke på att det är ett så viktigt dokument så gäller det att hitta liksom bra vägar framåt där man som doktorand åtminstone har full koll på och vet vad som står och ändras i detta. Det här landade ner, det här fokusgrupparbetet landade ner i att man har tagit fram ett förslag på hur det ska funka runt i ISP:n. Det kommer inte kunna se standardiserat ut utifrån att förutsättningarna i Sverige är så olika. Men det man liksom lyfter ändå liksom är det att ISP:n ska vara ett levande dokument, ett tydligt planeringsverktyg med doktorandfokus, alltså utifrån vad du behöver som doktorand. Sen har man pratat om att det kan vara bra att ha de digitala och just då för en kontinuerlig uppföljning och utvärdering och uppdatering utav ISP:n så kan det vara bra då att man ser lätt vad som skrevs förra året och så kan man fylla på mera.
Och det är viktigt också att få en bättre förståelse för dokumentet, individuella studieplaner och vad den faktiskt leder till och vad den används för också. Att det ska vara ett verktyg för dig som doktorand. Och fokusgruppens förslag på vad information som ska finnas i en ISP, det är att det självklart det här är grundläggande personuppgifter och man har för anställning och lite sådana saker. Men sen också en tydlig översikt över utbildningen. Hur ser den ut? Vad har jag för tidsplan kopplat till de olika delarna? Var ligger kurserna? Vad gör jag för undersökningar? När skriver jag paper och sådana bitar? Man behöver också i den här ha med frågor om hur progressionen går i avhandlingsarbetet. Går det framåt? Hur och var är jag någonstans? Och för att också kunna ha en dialog om hur det här funkar eller inte bra. Nej, men varför funkar det inte då? Vad behöver vi ändra någonting i avhandlingsarbetet för att få en bättre progression och sådana saker? Och det här behöver man ju ha en dialog med handledare och kanske andra också i hur det här funkar. Och där man också kan ställa krav och behöva lite extra hjälp kanske till avhandlingsarbetet. Andra bitar som de lyfter upp där är liksom vilka kurser man ska gå och vilka man har gått. Så att det är klart och tydligt. Det finns ju också nationella riktlinjer för doktorande och doktorandutbildningen. Och då bör man också kanske titta på det här uppfyllelser av de nationella riktlinjerna i min egna studiebit. Hur fyller vi upp det mot de nationella riktlinjerna? Man behöver, tyckte doktorand fokusgruppen också då lyfta etikprövningar, information om finns det etikprövning, har vi hanterat den, vad är det för data och vad finns det för grunder och regler runt de här etikprövningarna som man kan eventuellt behöva för sin forskning. Sen så självklart så behöver det information om handledningen, men även då arbetsmiljö. Har jag förutsättningarna utifrån att ha en god arbetsmiljö för att lyckas i mina doktorandstudier också? Och sist men kanske inte minst så lyfter de också att det kan ju vara bra att också ha en utvärdering utav sin doktorandtid i den här studieplanen. Så detta är förslag på vad vi från SULF ser som ett best practice kopplat till individuella studieplanen. Nu kanske ni undrar varför lägger jag så himla mycket tid på att prata om individuella studieplanerna? För det är nämligen så att det är ett av de viktigaste dokumenten för er som doktorander och kan påverka er tid som doktorand också. Både positivt och negativt. Det ser ut som det finns lite frågor Ulrika, är det läge att ta dem nu eller? Ja, men vi kan ju ta de som är kopplade till ISP i alla fall. Det ska vi se här. Här hade vi en fråga. Vilken typ av feedback är lämplig att förvänta sig att få på sin ISP? Idag får jag knappt någon återkoppling, vare sig från handledare eller prefekt som godkänner. Och det gör det svårt att veta om ISP leder fram till en examen. Lite av det kanske du har svarat på, men jag vet inte om du kan förtydliga. Det är väldigt, väldigt svårt att säga utifrån att ISP-erna idag ser så vitt skilda ut och tar upp så vitt skilda saker. Men det som är viktigt att få information om det är ju bland annat det här med att ja, men progressionen kopplat till mina studier. Följer man de tankarna vi hade från början eller behöver vi göra korrigeringar här för projektet visade sig att man inte kunde gå den vägen utan vi behövde gå en annan väg. Så sådana saker är ju viktigt att liksom få feedback runt, att man följer och liksom att den planen man har lagt upp utifrån grunden. Samtidigt som liksom, ja, är kurserna ni har relevanta, går det bra eller varför har man inte gått den här kursen så att man kan ha en dialog om, okej, den här kursen gick inte detta året som var planerat, men råkar bli inställd, hur gör vi då för att lösa detta framåt? Vad har du gjort istället och hur får vi ihop detta så att det faktiskt leder fram, som ni säger, till en att klara av och disputera så småningom. Sen hade vi har två frågor till som är kopplade till detta. Finns det någonstans där man kan läsa om vad som ingår i handledarens roll och vad man kan förvänta sig av handledning?
Inget så tydligt konkret i förordningarna och sådana saker. Sen kan det finnas lokala skrivningar om vad som ingår i handledarens roll i det hela. Och det är där också som kan se olika ut. Liksom så att, men de flesta universiteten och högskolorna har ju någon form av handledarutbildning. Och då brukar det finnas någon form av dokumentation kopplat till detta också, men främst då på en lokal nivå. Men grundtanken är ju att handledaren ska finnas där för dig och kunna svara på frågor och hjälpa dig framåt i ditt arbete och forskningsarbete och sådana saker. Och resonera med dig med olika metoder, vägar och vad du behöver också i det hela. Jag la in en länk i chatten som det vi har skrivit på vår webbplats om handledning. Där finns det lite information som ni kan läsa. Men tack. Sen var det en sista fråga om denna rapport som du pratar om. Finns studien Best Practice tillgänglig på SULFs hemsida? Jag tror inte att den gör det just nu, Katrin. Jag tror att det håller på att processas. Men vi kan väl säga så här att vi kan skicka ut en länk till deltagarna, till er som har anmält er, när den kommer. Jag vet inte när det händer, men den finns faktiskt inte så vitt jag vet, Katrin. Rätta mig om jag har fel. Jag tror det stämmer där du säger Ulrika, men Ja. det är klart att den är ju inget hemligt så sätt, så vill man få rapporten i sin helhet så kan vi nog lösa det också tror jag va. Det kan vi göra. Det tror Men jag att som vi kan sagt var, göra. den kommer omarbetas och läggas ut i en mer lättillgänglig form. Precis, för det här är en ny rapport helt enkelt. Men det är bra att du talar om den, för det är viktigt och det är liksom, mycket relevant. Men vi återkommer om det, så kan vi säga, Katrin. Eller hur? Bra, varsågod, då kan du fortsätta. Ja, och då kommer vi till varför ISPN är så viktig för er som doktorander. Och det handlar med att kan jag bli uppsagd som doktorand? Och ja, det kan ni. Och i högskoleförordningen så står det så här. Om en doktorand i väsentlig utsträckning åsidosätter sina åtaganden i den individuella studieplanen ska rektor besluta att doktoranden inte längre ska ha rätt till handledning och andra resurser för utbildningen. Och detta innebär ju i praktiken att ni inte kan fortsätta som doktorander. Och det man gör och tittar här då, det är ju då, följer doktoranden sin individuella studieplan? Ja eller nej? Och då kan man ju då liksom också, finns det då en ISP som inte speglar det som ni har kommit överens om eller har lyft upp de här skillnaderna. Att men det gick inte att göra detta. Vi var tvungna att göra om det hela. Och inte ha det nedskrivet. Då kan vi säga att du följer inte din studieplan längre. Och därför kommer man då besluta att man inte har rätt till handledning längre. Och det är då rektor vid lärosätet som fattar de här besluten. Man ska ju inte fatta de här heller liksom hur som helst, utan här behöver man ju vidta och verkligen titta på vad som har hänt och hur det här har gått till också. Och där har ni också möjlighet att få hjälp som doktorand. Och då kan ni vända er till de lokala fackliga parterna så kan de hjälpa er i dialogerna här. Och liksom om ni hör de här signalerna att de börjar prata om att ni inte följer individuella studieplaner och sådana saker, så kontakta lokala facket så kan ni få hjälp i de här dialogerna och diskussionerna. Det står också i högskoleförordningen att universitetet och högskolorna ska hjälpa dig som doktorand så långt som det bara går att klara av dina forskarstudier. Och det innebär också att finns det en dålig arbetsmiljö så måste man arbeta med att du får en bra arbetsmiljö. Har det varit problem i relationerna till handledare och alla sådana saker så måste man ta hänsyn och titta på detta. Har man verkligen fått den hjälp och stöd som man kan behöva för att klara av detta i det hela? Men möjligheten att avsluta från lärosätets sida är alltså att titta på om man inte följer individuella studieplanen. Så därför blir den individuella studieplanen ett så pass enormt viktigt dokument för er helt enkelt. Man kan inte avsluta när som helst heller. I högskoleförordningen står det ju liksom att första gången så får man ett förordnande och den räcker då upp till 2 år. Sen kan det här då
förlängas per år. Eller nej, förlåt, nu sa jag fel. Strunta i det. Först så får ni en doktorandanställning med ett anställningsavtal på ett år. Sen förlängs det här med ett år i taget eller två år i taget tills ni är klara och har uppnått då 4 års heltidsstudier. Så att ni har då förordnanden som räcker sig ett år i taget oftast. Och det är mellan de här när man får en ny förlängning som man kan då avsluta era doktorandanställning och era doktorandstudier. Så att man kan inte liksom, har ni fått en förlängning och den räcker till och med sista juli sig, så kan man inte avsluta era doktorandbit under april månad, utan det är mellan när ni får en ny möjlighet till en förlängning av er anställning där som man kan avsluta det hela. Men som sagt, vad händer detta och hör ni att det liksom blir problem eller om ni får frågor eller signaler, så kontakta de lokala facket. SACO/S-föreningarna finns på de flesta lärosätena, så hör med dem eller ni kontakta SULF om ni är medlemmar här. Så kan ni få hjälp här. Då ska vi gå in i nästa område som handlar om finansiering. Men jag vill bara stämma av Ulrika. Fanns det några mer frågor eller? Det finns två frågor som väl inte riktigt handlar om ISP så mycket. Men vi kan ta dem om du tycker att det är relevant. Den första handlar lite grann om upphovsrätt. Du får säga om du tycker den passar bättre senare. Om handledaren äger datan till studierna och doktoranden vill byta handledare, hur blir det då? Oj, det är en väldigt specifik fråga. Där behöver man gå in i specifika fallen också och titta på vad som gäller och hur det ser ut. Men normala är ju liksom så här, har man varit med och samlat in datan tillsammans med handledaren, så finns det ofta en gemensam upphovsrätt till det man har skrivit och samlat in i det hela. Men jag tror vi får ta den i annan ordning, och finns det mera frågor så kan man då ställa dem till det lokala facket också för att reda i om det är en aktuell situation, för att titta på vad som är specifikt där. Jättebra. Sen fanns det en fråga om det här med institutionstjänstgöring som du pratade om tidigare. Jag var under uppfattningen att arbetsgivaren hade rätt att kräva en begränsad mängd institutionstjänstgöring inom ramen för anställningen. Vissa forskarutbildningar inkluderar dessutom institutionstjänstgöring i sina allmänna studieplaner och har det som krav eftersom det finns brist på lärare inom vissa områden. I dessa omständigheter är det inte lika uppenbart att man har rätt att säga nej till institutionstjänstgöring. Det är en kommentar kanske till det du sa tidigare. Så det kan ju variera en del mellan lärosätena uppenbarligen. Absolut, och det ser ju väldigt olika ut, och många gånger så ser man ju det som något positivt, att dels till en möjlighet att förlänga tiden som anställning och sina studietid som doktorand upp till 5 år genom att man jobbar med 20% med andra uppgifter. Det kan ju också ses som meriterande om man tänker sig en karriär inom högskolesektorn och kanske som lärare vid ett lärosäte. Då får man möjlighet också att en bra inblick i det. Men som sagt, det finns ingenting som säger att man kan beordra er som doktorander där. Men det är ju ändå en möjlighet att titta på det. Och ibland framställs det nog tyvärr så som att det här är ett krav eller ett obligatorium. Samtidigt som på vissa andra lärosäten där man har många doktorander och inte har tillräckligt mycket, aldrig erbjuder det. Så att det är viktigt för er att känna till regelverken och sen fundera på vad som är bra och diskutera med andra doktorander eller er handledare om hur ni kan lägga upp er utbildning som bäst för er, helt enkelt. Bra, tack. Då hade vi kommit till slutet av frågorna just nu. Det kommer säkert ja. Det. Men varsågod. Och då tar vi nästa del då som rör sig om doktorandernas finansiering. Och det nämnde jag även i början då, att man kan ju antingen ha då en doktorandanställning som innebär en anställning som vilka andra anställningar som helst. Man får alltså lön. Men man kan även då vara finansierad med stipendier. Och här finns det då vissa skillnader, och jag tänker börja prata lite mer om stipendiebitarna. Det är okej enligt högskoleförordningen att vara stipendiefinansierad, även om vår syn är att stipendie är inte den bästa vägen att vara, utan det är bättre att ha en anställning. Men det finns alltså möjligheterna för lärosäten att ha stipendiefinansierad.
Och då är det liksom en stipendiet ska då täcka och vara motsvarande nivå som en doktorandlön. Och det har liksom lärosätet en skyldighet att se till när man antar en doktorand att se till att stipendiet täcker och är liksom samma nivå på inkomst som om de hade varit anställda och att man också då har finansieringen säkrad för hela tiden under sina studier. Men och stipendium är som ni vet är skattefritt. Ni betalar ingen skatt för det, vilket då också påverkar vissa andra saker. Ni har ingen koppling till att ni har rätt till pension under detta tiden som man är på stipendie. Så detta måste man väga in i det hela och kanske då ta höjd för själv att sätta av en del pengar till pension sen. Då man inte får någon statlig pension i och med att ni inte har en lön och där man drar skatt då för att täcka upp pensionsbitarna. Man har inte då heller rätt till någon SGI eller sjukpenning om ni blir sjuka. Det finns inga regler om ledighet egentligen heller. Det innebär ju inte att ni inte har rätt att vara ledig. Ni kan inte jobba 4 år heltid alla dagar i veckan så sett. Utan det här måste man ju då resonera och ta höjd för ändå. Liksom. Men ni har ingen rättighet i semesterlagen eller kollektivavtal eller några sådana saker att ha betald ledighet. Men självklart så måste man ha tid för återhämtning även om man går på stipendier. Och ni har alltså heller ingen rättighet i ens kollektivavtal som är en stor del i den svenska arbetsmarknaden. Så mycket som regleras via centrala kollektivavtal men även lokala kollektivavtal. Stipendie leder inte heller till att man får någon inkomst som då är kvalificerad så att ni har möjlighet att få någon A-kassa som är kopplad till sin inkomst. Men prata mer om det också sen. Sen är det så att sedan ett gäng år tillbaka så är statliga lärosäten skyldiga att teckna en försäkring för alla doktorander som går på stipendier. Och den här försäkringen täcker då om man blir sjukskriven eller hemma med föräldraledighet eller vård av barn så ska den här försäkringen då gå in och täcka. Så att den täcker upp egentligen det som man inte har rätt att få enligt kopplat till Försäkringskassan. För att ändå möjliggöra att man, även om man går på stipendier, möjliggör att man har 4 års heltidsstudier då för att klara av sina studier. Så att då behöver man, om man blir planerar att vara förälder eller delar eller om man blir sjukskriven, behöver man prata med lärosätet om detta så att de också då anmäler detta till försäkringarna så att ni har möjligheten till förlängningarna och sådana saker. Ja, så det var det jag sa också. Obligatoriskt för statliga lärosäten då att ersätta enligt de här stipendierna om föräldraledighet, sjukdom. Och det motsvarar då rätten från Försäkringskassan ungefär. Sedan har man också gjort ytterligare förändringar då att från 2018 så kan man då inte gå på stipendiefinansierad eller vara stipendiefinansierad doktorand hela tiden. Utan man säger då att man efter ungefär ett år så ska man ha sitt doktorand omvandlat till en doktorandanställning. Så universitetet är alltså skyldig att anställa en stipendiefinansierad doktorand när den återstående utbildningsperioden motsvarar 3 års heltidsstudier. Som till alla regler så finns det självklart undantag här. Först så måste jag säga att det är 2 lärosäten som inte omfattas av de här reglerna. Och det är då Chalmers och Jönköping som inte är statliga lärosäten utan stiftelser och högskolor. Det kan finnas andra små lärosäten också då som inte är statliga som inte omfattas av det här. Sedan finns det också några undantag kopplat till vilken typ av stipendier man har som doktorand under den här tiden. Det finns vissa stipendier och vissa finansieringsformer kopplat till stipendier som gör att möjliggöra undantag till det här regeln med att bli anställd efter 1 år eller när man har 3 års heltidsstudier kvar. Och detta måste man då titta på från fall till fall. Så
Har man ett stipendium så kan man då efter 1 år ansöka om att få en anställning helt enkelt. Och bli då anställd som doktorand resterande del av tiden. Så får man då också svar på om man har möjligheten och beroende på vilket stipendium det är. Så att, behöver ni mer hjälp och frågor, alltså kontakta även lokala saker så kan de hjälpa er i de här bitarna. Om man då tittar på hur den svenska modellen och kollektivavtalen ser ut och hur det här funkar. Och här handlar det då om man är anställd som doktorand och de flesta är idag anställda som doktorander och då är man anställd och har ett anställningsförhållande till sin lärosäte. Ni får lön och ni omfattas då också av lagstiftningen och kollektivavtalen och de bitarna. Och den svenska modellen så innebär det att man förhandlar arbetsgivarorganisationer och de fackliga organisationerna förhandlar runt anställningsvillkor som lön, som semester eller de bitarna och sådana saker. Vi har ofta då i grunden en lag som lagar runt de här bitarna, men det är liksom mer ett ramverk. Och den här lagstiftningen som är ramen då så fyller man den bilden med kollektivavtal för att närmare liksom tydliggöra vad som gäller på respektive lärosäte eller respektive arbetsplats. Så i arbetsmarknaden och det regleras alltså i en kombination av lagstiftning som ger ramarna och kollektivavtalen då som ger mer anpassade villkor, bättre villkor för respektive plats. Sedan är det också så att vi har MBL-förhandlingar kopplat till en lagstiftning egentligen, men det innebär också att arbetsgivaren har en skyldighet att förhandla med lokala parter och informera lokalt också om det sker viktiga förändringar som berör er som anställda. Till exempel om det introduceras nya system eller det ska göras förändringar i organisationen på olika sätt som påverkar de anställdas miljö och villkor och sådana saker så måste arbetsgivaren då MBL-förhandla detta och det måste ske en dialog helt enkelt om detta. Och det vanligaste är ju då att de här MBL-förhandlingarna sker lokalt så får ni information om eller ni upplever att det här händer någonting som ni inte har kännedom om och det påverkar er situation på olika sätt så kan ni alltså kontakta det lokala facket och ställa frågor om det här och då kan de också lyfta de här frågorna med arbetsgivaren helt enkelt. Och som doktorand så är ni då anställda och det ger er samma rättigheter som andra visstidsanställda. Ni har alltså omfattats av och har samma arbetsvillkor som de andra anställda vid universitetet och det regleras bland annat i det centrala villkorsavtalet som heter villkorsavtal T. Villkorsavtal T reglerar rättigheter som antalet semesterdagar och det är alltså då mer semesterdagar än vad som säger enligt semesterlagen så har man rätt till fler semesterdagar enligt villkorsavtal T. Och hur många semesterdagar beror också på hur gammal man är så att man får fler semesterdagar ju äldre man är helt enkelt. Villkorsavtal T reglerar också möjligheten att spara semester. Nu är ju semester till för att man ska få tid för återhämtning och möjliggöra avkoppling också för att må bra och orka arbeta resten av delen av vår semester är väldigt viktigt i det hela. Men det finns en möjlighet att spara semesterdagar också. Sen är det också viktigt att komma ihåg och veta. Vi hör ofta att doktorander får veta om att ja, när man närmar sig sin slut på sin anställning som doktorand, att man kanske då inte har tagit ut alla semesterdagar och så säger arbetsgivaren att vi lägger ut din semester under tiden du har dina sista anställningsveckor här. Det kan inte de göra ensidigt så sätt, så där behöver man också veta att har man semester sparad så har man möjlighet också att ta ut det i pengar om ni inte har möjlighet att ta ut den inom ramen för er anställning. Så kommer det signaler eller hintar från arbetsgivaren att ni måste ta ut er semester innan ni avslutar er anställning, men ni har tagit ut den delen av semestern under tiden som man har en skyldighet att ta ut varje år också, så kan de inte liksom ensidigt lägga ut de sparade dagarna. Så kontakta det lokala facket om ni
får sådana signaler helt enkelt, så hjälper de mer med det. Andra frågor som villkorsavtalet lyfter, det är bland annat rätten till traktamente om ni är iväg på konferensresor och sådana saker. Och att man har rätt att gå till läkaren under betald arbetstid. Och man har även rätt till viss ersättning av läkemedelskostnader och sådana saker. Plus att det tar upp då lön vid sjukskrivning och lön vid föräldraledigheter och sådana saker. När det gäller arbetstid så står det också då att doktorander ska omfattas av arbetstidsavtal för lärare enligt det centrala villkorsavtalet. Men här kan det också finnas lokala skrivningar kopplat för arbetstid för er. Och det kan hanteras olika på lärosätena helt enkelt. Så har ni fått... Då har vi fått en fråga här, Katrin, som har precis med det att göra. Så jag vet inte om du kan ta den direkt här. Var hittar man information om arbetstid gällande röda dagar, klämdagar, dag för en röd dag under veckan? Oj, ja, det kan ju se lite olika ut, men arbetsgivaren har en skyldighet att informera om vilka regler som gäller vid respektive lärosäte. Och det här kan ju då se lite olika också ut hur och vilka dagar man har rätt att vara ledig på kopplat till lokala avtalen. Så om ni inte hittar det på era lärosätens hemsidor eller så fråga helt enkelt antingen arbetsgivaren om det finns en administratör som ni kan få information om detta. Eller så kan ni prata med den lokala facket för att få mer information om detta. I grunden i arbetstidsavtalet för lärare är att arbetstiden, man räknar alltså hur många timmar man arbetar per år. Och då har man redan innan man har satt fastställt vad årsarbetstiden är räknat bort alla röda dagar, så de är inte med i årsarbetstiden. Det innebär inte att ni har någon skyldighet att arbeta de här halvdagen eller klämdagar eller sådana saker, utan då är möjlig, de är ju borträknade från årsarbetstiden redan, så att ni kan vara lediga utifrån de förutsättningar som respektive lärosäte säger hur det ser ut helt enkelt. Sedan har vi även lön och det är också då centrala och lokala kollektivavtal som hanterar lönefrågorna. Och som ni vet så finns det också doktorandstegar för de flesta doktoranderna ute på lärosätena. Och de här doktorandstegarna förhandlas av lokala fackliga parterna på lokal nivå helt enkelt. Så lokala facket och arbetsgivaren har förhandlingar om doktorandstegarna. Hur de ser ut med ingångslöner och hur och när de förändras under tiden. Om det är kopplat till tid eller om det är kopplat till progression då, i förhållande till er ISP helt enkelt. Så det kan också se olika ut. Och har ni frågor om det så bör det här finnas då på lärosätets hemsida. Eller så hör av er till de lokala fackliga parterna så kan de hjälpa er och guida er att hitta det här. Som anställd så har man ju då också rätt till att få statlig pension och tjänstepension. Här, i och med att ni har en anställning så betalar ni också skatt och då så går delar av de här bitarna också då till pensionsavsättningar och sådana bitar. Och ni kommer även då omfattas av A-kassa då anställning som doktorand då uppfyller kraven för att er arbetstid ska räknas som det hela. Men då behöver man ju också vara medlem i en A-kassa. Men doktorandarbetet räknas som arbete och möjlighet att få inkomstbaserad A-kassa under förutsättning att man är medlem. Några mera frågor om villkorsavtalen här eller? Ja, det har kommit en fråga om lön och doktorandtrappan. Vilka möjligheter / rättigheter har man att få lönetillägg utöver den vanliga lönen i doktorandtrappan? Till exempel om man redan jobbar på lärosätet och har en lön som är mycket högre än doktorandlönen. Och en doktorandutbildning kan ses som kompetensutveckling inom befintlig tjänst. Jag skulle säga att det finns möjligheter i och med att man har individuell lönesättning alltid.
Och då får man ha en dialog med sitt eget lärosäte om hur de här möjligheterna ser ut. Det står ingenstans att man måste slaviskt följa doktorandtrapporna eller doktorandstegarna. Utan det brukar finnas en möjlighet att göra undantag från det här. Och det har skett ibland, men det är väldigt ovanligt vad jag vet att man gör undantag. Men det finns helt klart möjligheter att ha en dialog. Speciellt om man då ser det som en kompetensutveckling, man har haft en dialog med sina chefer om att det här är en bra väg för att kompetensutveckla mig och vidareutbilda mig inom mina ämnen. Så att möjligheten finns, men då får man ha det i en lokal dialog med sina chefer där också lokala facket självklart kan hjälpa till i de här dialogerna. Bra, tack. Då så går vi vidare på nästa del och det handlar lite kort om sjukskrivning och det här kanske är självklarheter ibland, men det skadar väl inte att repetera, tänker jag. Som ni allihopa säkerligen vet så ska man ju då första dagen ni blir sjuka meddela sin arbetsgivare då. Och sen så var att man då är sjuk. Och från dag 7 så behöver man då också ett läkarintyg för att visa att man är sjuk. Så är ni sjuka längre än en vecka så behöver ni också då kontakta läkare för då ha ett intyg att kunna skicka in till er arbetsgivare om att ni är sjuka. De första 2 veckorna så får ni sjuklön från er arbetsgivare. Och är ni sjukskrivna längre än 2 veckor, alltså 14 dagar, så behöver ni också då meddela Försäkringskassan och då kommer ni också få ersättning i form av sjukpenning från Försäkringskassan. Och här så ser det också då lite olika ut beroende på avtal om ni får extra pengar också från ert lärosäte under den här biten. Och det har med att göra hur mycket jag får i sjukpenning när jag är sjukskriven. SGI är ju då sjukpenninggrundande inkomst. Och det är ett belopp som räknas fram av Försäkringskassan som ligger till grund för hur mycket pengar du kan få om du till exempel blir sjukskriven eller ska vara föräldraledig. Och SGI baseras normalt på din nuvarande lön för din nuvarande anställning. Och för att ha en SGI så måste man normalt ha arbetat 6 månader. Sen har man då en framräknad SGI. Men skulle det vara så att man kommer ny till Sverige och kanske inte har hunnit vara här 6 månader innan man blir sjukskriven, så finns det också möjlighet för Försäkringskassan att titta på att okej, man har en anställning, den sträcker sig under en längre period. Hur skulle det då se ut och hur räknar man? Då kan de räkna fram vad din SGI skulle bli liksom framåtsyftande. Som sagt var, men SGI räknar då Försäkringskassan fram helt och hållet. Och här finns det då också ett tak för om man har takbelopp för hur mycket man kan få i ersättning. Och den ligger då på, räknar man då på årsbasis. Och det här takbeloppen ser lite olika ut, men har man då en årsinkomst som ligger över 573 000 i år så har man nått takbeloppet för föräldrapenningen och sjukpenningen. Och sen så har man ett lägre tak när det gäller för ersättning med vård av barn som ligger på 429 000 per år. Det här motsvarar då ungefär att om man har en lön som överstiger 47 750 i år så har man nått taket och då kommer man inte få 80% av sin lön som är det man brukar säga att man får. Man får 80% av sin lön under tiden man är sjukskriven. Och då har vi möjlighet att med kollektivavtalet gå in och liksom få ersättningarna om man når de här taket. Och för vård av sjukt barn så ligger det då takbeloppet på ungefär 35 000 per månad i år. Så grunden är att man oftast får 80% av sin lön från Försäkringskassan helt enkelt. Sen så enligt kopplat till lokala kollektivavtal och kollektivavtalen så kan man få liten extra täckning där och hamnar man under där så kan man då få mera så att man också i slutändan får 80% av sin lön med hjälp av kollektivavtalen då. Om du blir sjukskriven under en längre period så har då också arbetsgivaren ett rehabiliteringsansvar för dig.
ett ansvar för att se att du har fått förutsättningar att få hjälp att komma tillbaka i arbete helt enkelt. Och det här rehabansvaret då kickar in att har man minskad arbetsförmåga i minst 30 dagar så ska man då upprätta en plan för hur man ska komma tillbaka om du är sjukskriven ytterligare 30 dagar. Så har man varit sjukskriven 60 dagar minst nu, så har man alltså möjlighet, så har arbetsgivaren ett ansvar att ta fram en rehabplan helt enkelt och ha dialoger med dig och rehabmöten med dig och titta på hur kan man underlätta för att du ska komma tillbaka i arbete. Vad har varit orsakerna till att du blir sjukskriven? Bör man förändra din närmsta arbetsmiljö på något sätt eller så att det liksom blir enklare för dig? Och den här planen ska ju då självklart göras i dialog med dig. Så långt som det bara är möjligt liksom, så ska man ha en dialog här runt. Vår rekommendation är också att liksom, råkar ni bli sjukskrivna under en längre tid, kallade tre möten så kan det vara bra att ha någon facklig person med sig i de här samtalen också. Där facket också kan hjälpa till att bevaka dina rättigheter och se till att det blir en bra återgång helt enkelt för dig. Och sen så är det ju också då viktigt att komma ihåg, det är ju inte bara det att man ska komma tillbaka och få hjälp och stöd att komma tillbaka, utan man måste ju också då ta en dialog med sin handledare om hur har detta påverkat mina studier? Vad behöver jag göra för justeringar kopplat till min individuella studieplan? Så att det inte liksom står saker i den individuella studieplanen att detta året ska du ha klarat av det här och det här. Och sen så hamnar man i en bit att okej, nu har jag inte följt min individuella studieplan och riskerna med var allt det ligger. Så att den individuella studieplanen måste också lyftas upp när ni blir sjukskrivna och gås igenom och uppdateras helt enkelt för er egen trygghet. Då tar vi lite om föräldraledighet också. För doktorander så har ni då samma föräldraledighetsrättigheter som alla andra. Glömde vi förra bilden om sjukledigheten här, eller sjukskrivning och föräldraledighet, så finns ju då som jag sa förut andra regler. Om ni inte har en anställning utan går på stipendier, då har ni de här andra försäkringarna istället för de här bitarna från Försäkringskassan. Så det gäller ju den med anställning när jag pratar om sjukskrivningarna, och det här med föräldraledighet gäller också i och med en anställning. Och föräldraledighetslagen gäller ju som sagt var. Om du ska gå på föräldraledighet så har du enligt lagen en skyldighet att informera din arbetsgivare minst 2 månader i förväg att du ska gå på föräldraledighet. Min rekommendation är väl kanske då att så fort som möjligt när ni känner er bekväma att ha en dialog med er handledare om att ni planerar att gå på föräldraledighet så småningom. Och ju tidigare ni kan ta den här dialogen med er handledare så kan ni ju också då lägga upp och planera och ändra om och fixa er individuella studieplan för att också få en bra föräldraledighet och veta och känna er trygga att ni har en bra plan för era doktorandstudier också under tiden. Så när ni liksom känner er tillräckligt bekväma och trygga i det här så prata med er handledare. Men enligt lag så är det senast 2 månader innan ni ska vara lediga som ni måste ansöka om det. Och man har också då enligt föräldraledighetslagen rätt att stanna hemma för att ta hand om barn, och även om man inte har föräldrapenning under tiden, så att man kan också då vara föräldraledig utan att få ersättning från Försäkringskassan. Och den rättigheten har man också i föräldraledighetslagen då. Under tiden som föräldraledig så har man rätt till föräldrapenning från Försäkringskassan. Och där är då ett taket på 10 prisbasbelopp. Det är alltså 47 750 kronor per månad i år. Så tjänar ni mer än det så kommer ni inte få 80% av lönen från Försäkringskassan. Men man kan också då titta på Försäkringskassan också och titta där de har jättebra verktyg för att
gå in och titta på om jag tar föräldraledighet på den här omfattningen eller så här, och hur mycket får jag i ersättning, så att man kan planera och fundera på hur man lägger upp detta på ett bra sätt. Sen är det så att man kan också få upp till 90% av den lön ni har i förmån på grund av de kollektivavtal vi har slutet här då inom sektorn. Det är alltså en föräldrapenningstillägg som du kan ansöka om från din arbetsgivare. Och detta regleras bland annat i villkorsavtal 10 om detta, att man har rätt att få ut de här extra procenten upp så att ni får 90% av er lön. Och då får man ofta då 80% från Försäkringskassan. Och sen så får man ytterligare resterande 10% från arbetsgivaren. Hur detta föräldrapenningstillägget från arbetsgivaren betalas ut ser lite olika ut. Så här behöver ni också prata med er egen arbetsgivare om hur man gör för att få ut de här 10%. Ibland är det så att man behöver lämna in och ansöka om att få det här utbetalt. Eller så räcker det och sker ibland automatiskt då när man har ansökt om föräldrapenning, så sker det liksom kopplat till de systemen. Så att prata med lokala facket eller en administratör om hur det ser ut för er och hur ni ska göra för att få de här extra 10% helt enkelt. Sen har man ju självklart rätt att vara hemma med vård av sjukt barn, och det står då att man har rätt till det 10 dagar per år och man då får 80% av lönen. Men då måste man också komma ihåg att här ligger takbeloppet lägre, det ligger på 35 800 kronor under i år. Så har man högre lön än det så får man då bara 80% av takbeloppet. Och behöver man vara hemma längre än 10 dagar så behöver man då också ett läkarintyg för att barnet är sjukt som man behöver lämna in till sin arbetsgivare. Men både vård av barn och föräldraledighet ger det också då lätt till förlängning av din anställning. Ja, vi ska prata om SGI-skydd här nu också, om det inte finns några frågor Ulrika. Nej, det är inga frågor som har tillkommit, så det kan du fortsätta. Varsågod. Vi har ju pratat om SGI som är grunden dels till sjukskrivningen och hur mycket du får från Försäkringskassan kopplat om du är sjukskriven, men även kopplat då till din eventuella föräldraledigheter och sådana saker. Och SGI har man ju så länge du har ett arbete och betalar skatt. Det här gäller då liksom inte när du får med stipendier. Och SGI, det är liksom ett skydd då som vi har här i Sverige, och det är Försäkringskassan som räknar fram det helt och hållet. Och det finns också ett allmänt skydd av din SGI efter en anställning som ligger upp till 3 månader oftast. Och då är din SGI skyddad, och SGI är ju skyddad då, och det här är viktigt för att man räknar ju på SGI, alltså din inkomst under de 12 månaderna, sådana saker som påverkar din SGI. Och då, vad händer i slutet av din, om du inte är färdig vid din, när din doktorandanställning tar slut, så ställs man ju här liksom, okej, min anställning tar slut och jag har fortfarande studier kvar för att hinna färdigställa och innan jag blir klar att hinna disputera, sådana saker, så finns det då ett glapp här emellan. Och då är det viktigt att veta hur man kan skydda sin SGI. Och man kan då i slutet av sitt avhandlingsarbete ha ett SGI-skydd just utifrån att du fortfarande studerar. Så även om du inte har din anställning kvar och du tar ett beslut att jag tror att jag kanske har 3 månader kvar innan jag kan försvara min avhandling och disputera så sätt. Och det här vill jag göra även om jag inte har lön, så ska du veta i alla fall att ditt SGI är skyddad under denna tiden kopplat till att du fortfarande studerar i det hela. Så studietid gör att SGI skyddas helt enkelt. Och det är då studier i utbildningsprogram som då man har möjlighet att också ha CSN-lån för, eller CSN-bidrag, och det har man då vid doktorandtider också. Men det är väldigt, väldigt ovanligt att man har CSN och doktorerar
med CSN helt enkelt. Men det räknas som studier som är grundat och kopplat till CSN och då har man också det här skyddet och man kan då behålla sin SGI under tiden för studieperioden. SGI är också skyddad om man är föräldraledig eller under sjukdom i det hela. På samma sätt som din SGI är skyddad om du söker arbete aktivt och är registrerad hos en A-kassa helt enkelt. Så det finns flera sätt att skydda ditt SGI och det är viktigt att känna till också, speciellt om du står då inför slutet av studierna och inser att din doktorandanställning tar slut och har inte rätt till förlängning eller möjligheter att få en förlängd anställning, så får man ju då ta det här beslutet att antingen avsluta sina studier och välja att inte disputera eller att fortsätta sina studier och välja att disputera, även om man inte får lön. Men då är det ändå bra och skönt att veta att SGI är skyddat. Och det här innebär också, även om SGI inte är samma sak som att få ersättning från A-kassan sen, men även A-kassan har ett sätt att se på det här med studier, att även tiden du studerar så kan det räknas som överhoppningsbar tid och det påverkar då inte din A-kassa som är inkomstbaserad och man räknar på de sista 12 månaderna vad man får i A-kassa. Och då ses då studier som överhoppningsbar tid så det ska inte påverka din A-kassa negativt heller på samma sätt. Men det är fortfarande ett tufft beslut att ta om man ska avsluta sina studier utan någon finansiering eller inte. Man har inte möjlighet att få A-kassa under tiden som man också då ses som studerande. Men fram till det datumet då när man skickar in sin avhandling till tryck brukar A-kassan säga så ses man som studerande. Men när man väl då har skickat in och gjort alla kurser och allting klart och skickar in sin avhandling till tryck så då ser efter det kan då A-kassan se att man kanske då är möjligt att kunna få A-kassa och vara till förfogande på arbetsmarknaden som man måste vara för att kunna få A-kassa helt enkelt. Men finner ni er i denna situationen så prata med, om ni är medlemmar i facket, prata med antingen medlemsjouren eller medlemsservicen här eller med de lokala fackliga så kan ni få mera vägledning och hjälp här hur man, vad det är man behöver tänka på och hur reglerna verkar se ut. Och det absolut viktigaste, prata med A-kassan om deras regler och prata med Försäkringskassan om deras regler också. Hur det här ser ut för just er. Då det är A-kassan och Försäkringskassan som gör grundbesluten kopplat till det här. Ja, då så går vi vidare. Och vad händer då när min anställning tar slut och vad har jag då för skydd i det hela? Och då har vi ju A-kassa som möjlighet om man har haft en anställning som doktorand. Jag kommer också nämna Trygghetsstiftelsen och även då SULFs inkomstförsäkring helt enkelt. Och för att få A-kassa så måste man då vara medlem i en A-kassa. Och för att vara medlem i akademikernas A-kassa som är den som vi ofta rekommenderar och pratar om, men alla A-kassor fungerar ungefär på samma sätt. Vi har upp till 20 olika A-kassor i Sverige och det kvittar vilken egentligen är med i. Men akademikernas A-kassa så måste man då vara högskoleutbildad för att kunna vara medlem eller om man är medlem i ett Sacoförbund så kan man bli medlem i akademikernas A-kassa. Och man måste också bo och arbeta eller ha arbetat i Sverige för att kunna bli medlem i akademikernas A-kassa. Och man måste då ansöka om ett separat medlemskap i A-kassan. Det räcker inte att vara medlem i facket utan det här är två separata medlemskap som man måste ansöka om. Så. Och vi rekommenderar er att söka medlemskap redan idag om ni inte redan är det. För det är grundtryggheten i det hela. Och att kunna få en A-kassa efter er anställning då upphör. Och för att kunna få ersättning då när man har avslutat sin anställning
så måste man uppfylla villkor, är ett medlemsvillkor och ett anställningsvillkor. Och medlemsvillkoret är att man måste ha varit medlem i A-kassan i 12 månader innan man blir arbetssökande. Och sen så för att ha då rätten till en inkomstrelaterad A-kasseersättning. Och sen så har man då också ett anställningsvillkor att under 12 månader före arbetslösheten ska man ha varit anställd minst 80 timmar per kalendermånad i ett halvår för att få rätt till inkomstbaserad ersättning. Uppfyller man inte de här villkoren så har man rätt till en lägre ersättning från A-kassan så de inte då baserar sig på den tidigare lönen helt enkelt. Och även här pratar man om då att man får upp till 80% av sin tidigare lön. Vilken är en sanning med modifikation, för även här finns det då ett tak på vad man har tjänat. Så A-kassans tak ligger på 33 000 kronor i månaden. Så har man en högre lön än 33 000 i månaden så har man inte möjlighet att få 80% av sin lön. Utan då får man 80% av 33 000 i A-kassa. Och då finns det lite olika vägar här att kunna få ytterligare lite påfyllning. Alltså mer än vad du får från A-kassan. Och det är via vårt omställningsavtal som är Trygghetsstiftelsen som hanterar. Och även då via SULFs inkomstförsäkring. Och Trygghetsstiftelsen anmäler då arbetsgivaren dig till när din anställning upphör. Och då har man rätt att få ersättning upp till 44 dagar, alltså 2 månaders extra ersättning utöver vad ni får från A-kassan då, om ni har en lön över 33 000. Sen har man också rätt att få samtal, planeringssamtal för att hitta ett nytt arbete och stöd till omställning och individuella bedömningar och lite hjälp att alltså hitta nya arbeten helt enkelt. Och om vi bara tittar på en tabell här då, vad man har rätt att få ifrån antingen SULFs inkomstförsäkring eller Trygghetsstiftelsen och omställningsavtalet. Om ni då har idag en lön på 33 000 och ni får ut en nettosumma här på runt 27-28 000. Och när ni går in och blir arbetslösa och då är medlemmar i A-kassan så får ni då 80% av er tidigare lön. Och då har man också möjlighet att om man har en lön över 33 000 få en ersättning ifrån Trygghetsstiftelsen i 44 dagar. Som är den här lilla gröna, så att då får man en liten extra. Jag har räknat här på en bruttolön på 35 000 kronor i månaden som ni ser. Så det innebär då att ni har lite högre lön än vad taket för A-kassan är. Ni får inte 80% av er tidigare lön utan ni får 80% av 33 000. Och då går Trygghetsstiftelsen in i de här omställningsavtalen och betalar ut lite extra. Det här räcker ju då bara 44 dagar för er som doktorander när man har varit anställd i 3 år. Nästa nivå för att få ytterligare flera dagar från Trygghetsstiftelsen måste man ha varit anställd vid samma lärosäte minst 6 år. Så därför pratar vi om att ni får de här 44 dagarna motsvarande de reglerna som gäller för att man har haft en anställning i 3 år. Men därefter då, när man har fått Trygghetsstiftelsens stöd, så kan man då också då, om man är medlem i SULF, så omfattas man i sitt medlemskap med SULFs inkomstförsäkring, så kan man då få motsvarande ersättning från SULFs inkomstförsäkring i ytterligare ett gäng dagar. Så då får man alltså 80% av sin tidigare lön. Om man är arbetslös mer än 100 dagar så sänks A-kassenivån. Men även här då så har ni fortfarande skyddet ifrån SULFs inkomstförsäkring. Och ni kommer även då fortsättningsvis få 80% av er lön. Och SULFs inkomstförsäkring som ingår i medlemskapet räcker i 150 dagar. Så de 150 dagarna läggs då efter Trygghetsstiftelsens dagar helt enkelt. Så Trygghetsstiftelsen som då är ett kollektivavtal hjälper till att se till att ni har 80% av er tidigare lön om ni inte får det från A-kassan helt enkelt.
Ibland är det så att man som doktorand kanske inte har så hög lön, utan man ligger vid taknivån på 33 000 eller strax där under. Men då har man möjlighet att få stöd från SURVs inkomstförsäkring efter dag 100, när a-kassenivån sänks. Så då kommer ni få mera betalt då ifrån inkomstförsäkringen, helt enkelt. Och den här sista här, det finns då möjlighet att göra en tilläggsförsäkring kopplat till SURVs inkomstförsäkring, som gäller då från dag 150 och framåt, vad man nu bestämmer. Och har man då inte varit med och uppfyller kravet för att få inkomstbaserad a-kassa, alltså varit medlem i minst ett år och arbetat i den omfattning som krävs, så får man då en lägre summa från a-kassan, som ni ser här. Så min rekommendation till er alla är att vara medlemmar i en a-kassa och i SURF också, för att ha möjlighet att få de här extra stödet och hjälpen med inkomstförsäkringen. Och SURVs inkomstförsäkring ingår i medlemsavgiften, som jag sagt, och doktorandanställning kvalificerar till vår inkomstförsäkring. Det kräver då medlemskap i SULF, och även akademikernas a-kassa är minst 12 månader innan ni blir arbetslösa för att ha möjlighet att få det här. Och inkomstförsäkringen ger er 80% av lönen av tidigare lön upp till en lönenivå på 80 000 per månad. Det är 2 dagars karenstid och grundförsäkringen gäller 150 dagar, och som sagt vad man kan då köpa till ytterligare försäkringsskyddare som garanterar ytterligare 150 dagars förmån för den. Så min rekommendation är att bli medlemmar i SULF om ni inte redan är det. Medlemsavgiften, ordinarie medlemsavgift, är 275 kronor, och för er som doktorander så är det endast 125 kronor per månad. Så. Ja, jag hoppas att ni inser att det är viktigt att vara medlem, och att ni, om ni inte redan är det, blir medlemmar. Och detta var det jag hade tänkt att prata om, så jag tackar för det, och sen så ställer jag frågan till dig, Ulrika. Finns det frågor? Det finns en stycken fråga som ju bör hinnas med. Nu är klockan 13.27, så att vi har satt 13.30. Frågan lyder så här. Om en doktorand begär det, får anställningen avse arbete på deltid, dock lägst 50% av heltid, detta inom citationstecken. Innebär detta att det är en rättighet för doktorander att arbeta deltid, eller innebär det enbart att det finns möjlighet att arbeta deltid om institutionen går med på det? Jag skulle säga det senare. Det finns en möjlighet att arbeta som doktorand på 50%. Samtidigt så brukar man alltid hitta lösningar och ha en dialog med sin handledare och institutionen om varför det är viktigt att arbeta eller doktorera på 50% och sådana saker, så brukar det alltid lösa sig. Men det är ingen rättighet fullt ut, utan det krävs dialog helt enkelt. Bra, tack. Då dök det upp en fråga till. Vi tar den sista. Det är dagens sista fråga. Är med i Naturvetarna nu? Börjar byta till SURF nu när jag blivit doktorand? Det viktigaste är ju att man är med i en fackligt och har skydd därmed. Liksom. Men vi rekommenderar ju ofta ett dubbelanslutningsmöjligheten som finns här. Alltså att man kan vara medlem i både Naturvetarna och SULF. Och SULF är ju det enda förbundet som faktiskt fokuserar helt och hållet på högskolesektorn. Och vi är ofta de också som är kontaktförbund till de lokala fackliga SACO/S-föreningarna. Och det finns alltså en möjlighet att vara ansluten i både Naturvetarna och SULF till en liten, liten extra kostnad. Så att då får du ju två av de bästa världarna. Så det är min rekommendation helt enkelt. Bra, det var väl en fin avslutning. Men då tror jag att vi säger tack för idag, Katrin. Du har inte något mer att Tack så tillägga. mycket. Bra, tack så mycket. Hej då alla.